saker, det tror jag det är också en projektsamverkan. Så skulle ni till exempel vilja ha hjälp med någonting, då skulle jag säga till er, ta fram hyreskontraktet själv. Kolla själv på hyreskontraktstiden. Kolla själv med försäkringsbolaget. Gör de här grejerna själv. När du har gjort detta och jag har så att säga, de åtgärderna vidtagna, då kan vi så att säga göra reklamationen som vi gör den på rätt sätt. Och det är kanske ett arbete på, säg, 2-5 timmar. Så jag skulle tippa att komma fram till det där att du skapar ett tryck på fastighetsägaren. Det kanske kostar någonstans vid 5-10 000 kronor. Och det är väldigt mycket värt mot för att sitta och hantera det själv och att kanske då inte få det frågan skjuten åt rätt håll. Sen så måste man ju, när man har det första mötet med fastighetsägaren, då måste man ju titta på reaktionen, vad är det som händer? Och då får man bedöma det läget, ska vi ta in en jurist? Och det är ju bara att ställa det, jag brukar vara jätteuppriktig med fastighetsägaren, de tycker jag är snuskigt uppriktig, jag säger rakt ut. Det är bara en fråga, vill ni prata med den frågan för att hitta en form för att, en formen som passar för er och för oss för att lösa den här frågan i en god vilja? Och för en framtid och ett samarbete? Eller vill ni ta in en jurist på en gång? Det är helt okej, så det är helt egalt.